Vi vet exempelvis hur det går till när Ladies Night är ute på turné. Och det visar sig att redan i mitten av 80-talet så introducerades könssegregerad krogunderhållning i Sverige när go-go-dansaren, den manliga go-go-dansaren, introduceras. Vi ska titta på ett inslag på det nu. Och vem är mannen som intervjuas egentligen? Är det klart nu här? Nej, ja, men vi behöver ju snacka med diskjockeyn. Ja, visst. Men vi måste låta ordningen också. Ja, så kom med nu. Ja. Okej. Kul. Roligt. Sexiga pojkar. Ja. Yeah. Livslevande äkta grej. Jag tror du kör där då. Ja. Det kommer bli mycket sexigt. Tjejerna är som tokiga där ute redan. Hur mycket kommer du ha kvar på den när det är slut? Den som pinglar. Välkommen in. Alltså, han är så chockad att han inte ens skakar hand. Så... Jag är alldeles skakig. Det har runnit vatten under broarna. Det här är en slags arkeologi, skulle jag säga. TV-arkeologi. Vi har folk som jobbar med det här programmet som sitter på Sveriges Television i det här fallet och kollar gamla klipp. Och plötsligt, som av en slump, kommer de över det här? De skickar, jag fick en freestyle. Kan det här vara Patrik Ekwall? Och det visade sig att det var. Och vi såg det, en ung Harald Treutiger som reporter också. Ja. Mycket, många cirklar som sluts där. Men vad kan du berätta om det här egentligen? Är det här ett dolt förflutet du har? Alltså, eller? Jag hade inte ens känt igen mig själv. Det var ju det var Per Gessle då. Ja. Stilig tycker jag. Ja, tack snälla. Mm. Ja, det här var ju under min tid som undersökande journalist. Jag är 19 år här. Har jag liksom. Vilket underbarn du var. Alltså. Ja, just det. Jag hade börjat på Kvällsposten som tidning när jag var 16. Och då var det någon som sa att kan du vallraffa lite, du ska strippa på några. Och på den tiden så tog man allt, för man ville ju komma någonstans. Du vill ha en bra, du vill ha bild i tidningen. Man vill ha bild i tidningen, man vill ha en egen sida, man vill liksom ta sig framåt. Och då ställde jag väl upp på det. Det är helt förträngt det tills... Men i det här, precis i inslaget på tv, så framgår det inte att det är ett tidningsreportage. Utan då känns du bara som en kille som vill kasta kläderna. Och jag visste inte att det har överhuvudtaget varit ett tv-reportage. Du kommer inte ihåg nej, det? Nej. Men det är lustigt ändå, du är där som vallraffad-reporter. Det sänds, och Rekordmagasinet då, 3 miljoner tittare kanske. Så 3 miljoner människor går omkring och där han är strippa. Så att, och sen visar du den här lilla... Ja, men det där var ju inte jag. Det är inte din kuk. Det är inte pingland. Men alltså, för det första jag sa var jag slog vad om att Ekwall har mindre könsår idag än vad han hade då. Men det var inte alltså din... Och vi nu ska gå in på de detaljerna så, ja, men det var inte din... så är det korrekt. Men det var inte du där alltså? Nej, det var inte jag. Det var typiskt Treutiger hade klippt in någon bild. Det där var inte jag. Men du gillar striptören som grej kanske? Men sluta nu, jag gör ju inte det. Vad ger det? Det är han som gör det. Det är ju du som... Men jag vet att någon ska gilla att strippa. Kan du göra det? Nej, eftersom du har ju också strippat. Ska vi lägga in... Ja, vi lägger in hela vägen. Tack så mycket. Superhärligt. Roligt. Vi gör så att vi lämnar studion i kort stund.